Bröstet kändes stramt, men det fanns ingen knöl. Det är inte alltid en knöl. Bröstet kändes konstigt. Det var stumt, så jag trodde att det hade med det att göra. Läkaren sa att det kan inte vara bröstcancer för du är för ung. Jag tänkte precis samma sak som hon, att det är klart att det inte är bröstcancer. Det är för ung. Jag hade ingen knöl. Hela bröstet var en enda stor tumör, så det gick inte att känna på det sättet. Jag är rädd. Men vad har jag för lösenord till social media och vem kan stänga och vad vill jag ska finnas kvar efter jag har lämnat och så här. Man planerar sin bortgång. Ju fortare du hittar någonting desto bättre är det. Tiden är jätteviktig. Hur mycket tid känner du att du förlorade? Kanske 8-9 månader.